Hon är västvärldens vassaste sparekonom. Vi ska prata om räntor, svag svensk krona konjunkturen och mycket annat. Jag säger Frida Bratt, varmt välkommen tillbaka! Tack! Men vilken inledning! Självfallet. Och På tal om inledning, låt oss inleda med räntan som helt tiden går upp. Mm. Vi fick en ökning på 50 punkter, alltså 0,5 Styrränta på 3,5 och Den var inte 3,5 för ett år sen. För lite mer än ett år sen var den på noll. Ja, det ska gudarna veta att den var, och det har gått väldigt fort. Och Det blir ju på det sättet svårt för svenska hushåll att ställa om på så väldigt kort tid. Men här kan man ju också ha kritik liksom hur Riksbanken skötte den där omställningen då när man liksom väldigt sent sa sådär. Men vi kommer inte kommer höja ränta förrän 2024. Och sen så tvingades man vända om helt och nu höja väldigt snabbt. och Nu riskerar man ju snarare att ta i lite eller den diskussionen är ju väldigt närvarande också. Tar man inte i för mycket nu? Och jag, jag hör ju till dem faktiskt som tänker att är det inte bra att avvakta effekterna av redan gjorda penningpolitiska eh, aktioner, helt enkelt, därför att de kommer med en eftersläppning. Jag tolkar det som att eh, du som många andra är kritiska, kanske inte nödvändigtvis mot eh, räntehöjningen i sig, och så, utan Nej. den långa perioden av Nollränta och minusränta och sen den ja. tvära vändningen. Ja, men exakt, Det är ju den som gör det väldigt svårt för hushållen att hänga med. Det är ju så, det har ju varit rationellt på ett sätt att låna pengar. Sen kan man ha massa diskussioner om att ja, men man, klart man inte, klart det är bättre att inte låna. Men jag menar, det har ju uppmuntrats att låna när det inte har kostat pengar. Samtidigt har vi haft det ränteavdraget som man inte har gjort någonting åt, eh, som ger oss 30 rabatt ju, på lån. Eh, så att det har ju varit, det har funnits... liksom incitament verkligen att låna pengar och då har ju det varit rationellt att göra det. Vilket ju har pumpat upp priserna och sen den här tvärvändningen nu då som gör att det blir tufft. Det är räntefest, från räntefest till räntechock. En sak som slår mig ganska ofta, jag pratar ju mycket om aktier och jag får jättemycket frågor om SBB. Jag får även en del om Castellum och andra fastighetsbolag. De hade ju under lågräntemiljön en otroligt låg Mm. Mm. tror du med att SBB hade en obligation med negativ ränta mm. som de lyckades få in. Och Det är ja, helt omedelbart i dagsläget. Mm. Mm. Och sen så kommer den här chocken, mm. de här aktierna pressas. Har småsparare generellt varit för dåliga på att förstå ränterisken de satt på när de satt på de här fastighetsbolagen 2022? Äh... Det är svårt att säga att det generellt är så. Det finns jättemånga investerare tror jag, som har koll på ränterisker. Men precis som för hushållen så var den här, den här vändningen var svår att förutse. Det, det fanns ju en vilja hos några av de här bolagen att uttala att vi vill bli en folkaktie. Så man gick ut väldigt brett liksom och med sina aktier. Det blev väldigt hypat och väldigt stort. Ja, men Det är klart att nu blir det ju väldigt tydligt. Nu måste fastighetsbolagen istället göra allt de kan för att upprätthålla sina kreditbetyg för att få bra lånovillkor sen när de ska refinansiera sig. Och det är inte det enklaste. Och nu ser vi ju alla möjliga aktioner som man tar till då för att göra det. Man säljer av, man gör ny nyemission, man säger att man ska fortsätta dela ut men ändå jobba man nyemission. Alltså det blir väldigt så här... Ja. Det är ju svårt för en del sparare, tror jag, skulle jag säga. Hur, dels hur de här bolagen fungerar och sen ja, ränterisken som fanns i dem, såklart. Ja, de räntorna är lite mer komplexa och jag får ju ofta frågan som är de är speciala, liksom, Hur kan räntan gå upp och mina räntefonder ner? Ja. Det är typ, den är en sån ja, klassiker precis. också. Ja. Eh. Nej, men, och de, dels det, och att det finns olika typer av räntefonder som reagerar på olika sätt. I vissa som agerar på det sättet, där ränte-risken är väldigt hög. Där det blir så, som du säger att, eh, Värdet på innestående obligationer i fonden faller ju när räntan på marknaden stiger. Så är det ju. Men i vissa av de här fonderna så, så har du också rörlig ränta på inaveln så att det blir inte den här höga ränterisken. Det finns ju, alltså det är många lager där och det är inte helt enkelt att förstå. sig på. Så är det verkligen. Men, men det är klart att ränterisken har blivit tydlig nu. under den här väldigt snabba uppgången. Och jag har hört den här siffran på 85 av alla bundna lån i Sverige går ut i år. Mm. Är det nu vi kommer att få se effekten? Har den liksom inte kommit än, den här ränteeffekten, för hushållen? Eh, jo, den har kommit, eh, till viss del. Alltså, vi har ju haft en, så att säga, en, en lågkonjunktur för den svenska konsumenten. Den gick vi ju in i för ett tag sen. Det tror jag alla känner av, att det är tuffare. Men Samtidigt så har många ändå lyckats fortsätta upprätthålla viss konsumtion. Och Det kan ju bero på det här. Alltså det blir en psykologisk effekt. för Vi hör de höga, eh, höga elpriser och allting blir dyrare, men vi har ändå kunnat upprätthålla hyfsat bra vår konsumtion. Eh, även om den har gått ner. Då. Men ja, alltså det här kommer ju bli tuffare. Alltså nu någonstans så ser vi ju en... Räntetopp, förmodligen. Det kan komma en höjning till från Riksbanken, men det vet vi inte riktigt. Men de var ju väldigt tydliga i senaste räntebeskedet att de, de kan gå med lite... Ja, de kan vara mer flexibla framöver helt enkelt. Det kan bli en höjning till i juni eller september. Vi får se. Inkommande data avgör det. Men eh, eh, jag tror att det som är viktigt nu är att inte börja gå och hoppas på att räntorna faller tillbaka väldigt snabbt. Det Utan tror jag nu... sig många hoppas. Det tror jag också ja. många hoppas. Och det är det som jag hör också, att man undrar, frågar sig när kommer det här gå över? När faller räntorna? Och det, det vill ju också Riksbanken i senaste räntebeskedet signalera, att gå inte och hoppas på det. För att nu har vi nått en räntetopp, kanske någon liten höjning till. Men vi kommer att ligga kvar på de här nivåerna länge. Det är det man vill signalera. Så att det kommer att ligga här under flera år. Och det är klart att det kommer bli tufft. Det kommer inte gå för vissa hushåll att upprätthålla den konsumtion som man kanske har försökt upprätthålla hittills genom att ta av sitt sparande eller genom att man kanske har haft bunden och så man har haft möjlighet att inte ha så höga kostnader då hittills. Men förr eller senare slår ju det här, och det är ju också meningen. Alltså det är ju det som... Räntehöjningarna är till för, alltså vår köpkraft ska ju urholkas. Annars går ju inte det här projektet att få ner inflationen något bra. Och samtidigt så vet jag att man har pratat om att man höjer räntan också för att rädda den svenska kronan mm. som går jättedåligt. Mm. Och det har inte funkat. Nej. Alltså det är Nej. jättekonstigt. Va, ja, Det är konstigt, för Sverige har ju starka statsfinanser och låg och allt, vad det där. allt som normalt då talar för en stark valuta. Men sen är det ju där sen när riskaptiten är låg ja, man då vill ingen vara i svenska kronor. Sen finns den här komponenten med svensk fastighetsmarknad. och den höga skuldsättningen som vi har på bostadsmarknaden i Sverige. Där tror jag liksom internationella investerare ser någonstans ett tak. Hur mycket kan den svenska Riksbanken höja räntan egentligen jämfört med andra centralbanker? För att det finns någonstans ett tak. Här. Vi är så högt skuldsatta. Alltså, ekonomin är ju mycket mer räntekänslig i Sverige på så sätt. Så att man, det finns en tro på att man kommer inte kunna gå lika Eh, starkt fram med sina räntehöjningar som andra centralbanker. helt enkelt. För att Då förstör man liksom ekonomin, för det klarar inte de svenska hushållen. Så att, Då finns det förväntningar på det. Och det är ju så att En, en räntehöjning stärker ju en valuta. allt annat lika. Men om det då finns förväntningar på att man inte kommer kunna hänga med ja, då leder ju det till att det kanske blir en, en syn på den svenska kronan, att den inte ska stärkas. helt enkelt. Och Sen så finns det ju det här orosmålet som är liksom fastighetsmarknaden i sig. Vi såg ju exempelvis, hur i alla fall i början av våren att Handelsbanken, alltså aktien, handlades ner mycket jämfört med de andra bankerna. Och Förklaringen till det var liksom den här höga exponeringen mot just fastigheter. Så att det finns ju liksom en komponent där som investerare är liksom lite rädda för. Sen vad som är viktigast av de här faktorerna vad det är det som mest påverkar att kronan är svag det diskuteras ju. Det vet vi inte riktigt men det kan vara att allt bidrar. Men jag hade en ganska kul tweet från Niklas Andén mm. som skrev att det är svag krona, det gör att vi höjer räntan från Riksbanken och det gör att det blir osäkerhet på bostadsmarknaden här mm. i Sverige vilket gör att det blir osäkerhet i vår ekonomi mm. Mm. vilket gör att den svenska kronan blir ännu svagare vilket gör att Riksbanken måste höja mm. Ja men eh, precis, Det blir en liten rundgång i det där. Framförallt så är det ju svårt att... Den, alltså, den svenska kronan... Eh, eh, eller så här, Riksbanken behöver ju agera eh, med räntan för att den svenska kronan inte ska fortsätta vara svag. Så är Det ju, därför att det, det är ett problem ur inflationssynpunkt med en väldigt svag valuta därför att våra eh, importpriser ökar, exempelvis, det spär på inflationen. Eh, men det är ju sant att samtidigt som det ses då som en bra sak för en valuta när en ränta höjs, så är det ju inte riktigt så i Sverige eh, till 100 just. Det är precis det han är inne på, Därför att vi har det här osäkerhetsmomentet. alltså En hel sektor som faktiskt mår ganska dåligt, det vill säga fastighetssektorn nu eh, med högre eh, räntor. Eh, så att det där är, liksom, är, är en räntehöjning alltid bra ur ett investerarperspektiv? Ja, alltså Här är det ju verkligen tudelat. Då. Så att det, det, det stämmer, det är en intressant diskussion. Om man håller sig kvar i den svaga svenska kronan ett tag till så blir det ju också att... Det är många som vill resa. Det är jag är en av dem. Mm. Och Jag bara känner hur jag blir fattigare och fattigare. Mm. Det är, mm. är bråttom att boka en resa. För att, eh, i, min resa till Portugal som jag bokade för i början av året, den är 5 billigare tack vare den här ja, kronförsvagningen. Mm. Så att det var ju tur att jag bokade den tidigt. Mm. Men eh, kommer kom man, kom man kunna resa lika mycket som tidigare? Kommer det finnas såna effekter från svenska kronan? Om det är så stort. Jag, jag, jag tror vi redan ser det här ökade intresset för semester på hemmaplan. om Det är det Det du tänker. Att liksom, ja, exakt. ja det tror jag faktiskt att många tänker. Att man liksom, speciellt när det gäller så här, typ fjällsemester tycker jag man ser det. Att liksom många väljer på hemmaplan för det blir så otroligt dyrt. Så att det, det ser man ju redan de, effekterna, eh, vilket ju har också effekter då på den här denna hårt pressade flygbransch också kanske. Då, att vi, vi väljer att stanna hemma i högre utsträckning, det blir för dyrt. Man liksom, reskassan det räcker inte lika länge. Så så Sen finns det ju länder som, eh, alltså den kronan har ju, har ju stärkts mot en valuta. Och Det är ju den turkiska liran. Så dit kan man ju kanske åka då. Men där har sedan alltså haft väldigt hög inflation. Så att, ja. men, men, eh, nej men jag tror att Det kommer säkert vara så att det är fler som väljer att semestra på hemmaplan. Sen kan man ju säga så här, vända på det. Ja, men det finns ju ett ökat intresse för att komma hit också faktiskt. när det är så pass billigt här för utländska turister. Eh, så Som privatperson så kanske man kan dra nytta av det. då. Hyra ut sin bostad kanske blir lättare, få in lite pengar. så. Så att Det finns ju, det ser man ju också. Det är ett ökat intresse för att komma hit och det är ett ökat intresse för svenska fritidshus också, Ja. från utländska turister. Mm. Och från turister till politik. Regeringen lovade skattefritt på ISK upp till 300 000 kronor. Mm. Vad hände? Ingenting. Kan man väl sammanfatta det med? Nej, men precis. Alltså, så här var det ju... att eh, Moderaterna gick ut väldigt hårt med det här i valrörelsen, och flera andra partier. också. Och sen I så kom den här eh, den, det här löftet då om att första 300 000 ska bli skattefria. Alltså, I valrörelsen var det tal om en generell skattesänkning på ISK också. Men det som blev i det var att man sänker skatten genom att göra de här 300 000 kronorna, eh, skattefria. Då. Och Sen så har ingenting hänt, utan man har hänvisat till att vi måste vara... Nu har man har inte använt de här orden, då, men vi, vi, vi behöver vara passiva inom finanspolitiken för att inte spä på inflationen. Och Där tycker jag kan man kan ifrågasätta hur... På vilket sätt bidrar ett ökat sparande... för Det här är ett sätt att uppmuntra sparande. ...på vilket sätt bidrar det till att spä på inflationen? Alltså Det resonemanget håller ju verkligen inte. Och då kan jag tänka mig att det handlar om att man har varit tvungen att prioritera möjligen andra saker. Elstödet var man tvungen att komma ut med snabbt. Det kan handla om taktik, att man vill lägga såna här reformer längre fram. Liksom i mandatperioden. Så Jag försöker förstå själv varför det här inte kommer. För Man var väldigt tydlig i valrörelsen och i tidavtalet att det här kommer komma. Och Jag tror att många liksom väntade sig det. också. Så nu hoppas vi väl på att det kommer i höstbudgeten. Alltså det är någonting som vi kommer liksom verkligen ligga på för att det ska komma nu. För att det här är ju någonting som... Alltså mellan, från det att man utlovade det här tills nu, Det vill säga skatten förra året och skatten i år, det är ju väldigt stor skillnad. Så jag fick fråga varför ökar skatten nu? Utlovades det inte sänkt skatt? För det blev ju en sån effekt när statslåneräntan Ja, vi, Precis, vi kan ja. ta den biten. Och det är att ISK kapitalförsäkring är ju beroende på vad räntan är. Exakt. Så att jätteförmånligt under väldigt lång tid, ja. vi hade väldigt låg ränta. Mm. Nu har den räntan kommit upp och man har också höjt skatten på den mm. eh, under vägens gång, vilket att det slår väldigt hårt. Just nu kommer det slå kanske ännu hårdare nästa år. Ja, precis. Skatten beräknas ju vara 0,88 i år. Det betyder ju att man måste ha... Liksom, det passar ju då, därmed inte för alla sparformer. Och då kan man liksom diskutera men det var det tanken då, att ISK ska bli liksom en högrisk-sparform. Om man nu vill så. Alltså, om man vill vara lite kritisk då, så kan man faktiskt ställa den frågan. Därför att det passar ju inte för räntefonder, exempelvis, som korträntefonder, eller så, längre för att man behöver ha liksom en avkastning över 3 för att det här ska löna sig. att beskattas på det här sättet. Så att, äh, den där skattesänkningen behövs ju nu, särskilt som man höjde skatten liksom på grund... Alltså motivet för att höja skatten från den tidigare regeringen var ju att den var så låg, räntan var så låg. Men var det ja, men inte nu har ju räntan ja, stigit. Ja, ja, men ja. Var det inte typ så enkelt som att äh, folk hade en åsikt om att ämen, den äh, ISK-skatten är för låg, mm. och de som protesterade att ämen, den kommer bli den mycket högre när räntan, högre. Går mm. äh, räntan går upp. Men då inte vänta till går upp då höjer man då skatten höjer på man. det. Ja, men det, var lätt, det var en enkel skatt för den för tidigare regeringen att höja. Därför att, ja, men den var ju ändå så låg, och räntan var så låg. och... Aktiemarknaden gick så bra. Sen att det här var liksom två faktorer som kunde ändras, det vill säga räntan kan stiga och aktiemarknaden kan gå sämre också, det tog man ju inte riktigt hänsyn till. Men nu är det ju liksom läge för den här nuvarande regeringen att agera på det här. För att det här löftet om att, eller det här, den här eh, motiveringen om att det spär på inflationen, det köper inte jag det tror jag att många väljare inte heller gör faktiskt. Eh, Niklas Wikman kommer vara med i Nordnet Live som mm. för övrigt är den 10 maj på onsdag nästa vecka. Kommer du att grilla honom då? Ja, jag ska försöka göra det. Och Han ska få svara på frågor om det här och mycket annat, men bland annat det här. för Det här är ju en jätteviktig fråga för många av våra tittare och lyssnare som tittar på det här och som är kunder hos Nordnet men också med sparare generellt. Vi har ju blivit liksom hänvisade till att spara på ISK. Man tog bort sättet för privat och sa att nu är det ISK som gäller, men då måste ju ISK också vara en sparform som passar för alla sorters sparande, alltså även lågrisksparande exempelvis? Eh, jag kan säga att eh, det var en deklaration eh, och eh, då tänkte jag prisa Gud för den som kom på ISK kapitalförsäkring. Ja. Det är helt vidrigt att göra de här aktiefonder ja, det det. på. Någon aktier man fått utdelning. Jag har ingen ah, aning. Jag, jag en utdelning. Ja. Äh, nej, nej, jag, jag håller med om att alltså ISK är en oslagbar sparform bara av den anledningen att det är enkelt. Men jag menar, den bör ju vara fördelaktig också för alla typer av sparande. Så eller kapitalförsäkring. Då har man ju faktiskt äh, utländsk källskatt i fördel ja, men så är det. Precis. här på Nordnet. Absolut. Äh, så att, äh, Och det kan man ja. säga tillägg om kapitalförsäkring. Då, att självklart måste den här skattesänkningen även omfatta kapitalförsäkring, men det har vi inte riktigt fått svar på. Ja, just det. från ja. regeringen. Och där har vi, liksom vi försökt utkräva svar. Men är det bara ISK eller är det ISK och KF? Självklart måste det ju vara båda. De här används ju på samma sätt av sparare. Men det kommer vi också att fråga Niklas Wikman om på Nordnet Live. Nordnet Live, vårt årliga stora event, är äntligen här. Med en global oro, högre inflation, högre räntor Hög skuldsättning, men ändå en urstark start på börsåret så har vi en hel del att prata om när det kommer till risker och möjligheter. det här året. Och Vi kommer gästas av spännande profiler som Peter Benson, Jan Emanuel och Hanif Bali men också finansmarknadsministern och bland annat VDR för Kinnevik, Bure Paradox och Boliden. Det och mycket mer i Nordnet Live. Livesändningen är den 10 maj klockan 11. Ni ser den digitalt och anmäler er på Nordnets hemsida. Där registrerar ni er och får en länk till eventet. Det är gratis! Så skynda er och anmäl er dit så ses vi där. Det pratas om att man måste rädda svensk ekonomi. Vi är pressade från alla håll och där har jag hört om det här slopade amorteringskravet. Mm. Berätta! Ja. Det var ju också ett sånt där vallöfte som man gick ut väldigt hårt med men det var ju Moderaterna, inte liksom regeringen, i sig då, som har sagt det här. Utan Moderaterna och sen sa att nu bör man slopa amorteringskravet därför att det är så tufft för hushållen just nu. Eh, sen vann man valet, sen bildade man regering och så visade det sig inte vara så enkelt. Eh, där har man ju en poäng, kan väl tycka i och för sig, då kanske att eh, det riskerar att spä på inflationen. Men samtidigt så bör man kunna ta reda på men hur mycket då? Hur mycket spär det på inflationen? Eh, men nu har det i alla fall tillsatts en utredning kring det här eh, och det har ju regeringen gjort. Man har ju väntat länge och inte gjort någonting. Sen har man tillsatt en utredning och bett Finansinspektionen titta på det här. Vad är liksom amorteringskravet? effektivt för att få ner belåningsgraden hos hushållen? Eller Finns det andra sätt som är bättre? Och Det var ju lite spännande. Därför att Finansinspektionen det är ju deras baby. Eller det var deras baby tills Erik Thedéen lämnade. Det var kanske mer hans baby. lite grann. Så Han har ju verkligen liksom försvarat amorteringskravet med näbbar och klor. Nu har ju kommit en ny generaldirektör som heter Daniel Barr. Eh, långt förflutet inom pensionsbranschen. Eh, väldigt eh, duktig och kompetent. Han förekom det här lite grann genom att verkligen säga så här ja, men varför ska man ha amorteringskravet om det inte är det mest effektiva sättet att få ner människors belåningsgrader? Eh, vilket var verkligen en kursändring får man säga från Finansinspektionen. Så att det var ju väldigt spännande och den här utredningen som är tillsatt utredarna har ju redan på förhand uttalat sig kritiskt om amorteringskravet. Så att, eh, det är väl ingen vild att de kanske kommer att då föreslå Nåt alternativ. Men är inte amorteringskravet ändå ett typ av sparande? Det är klart. att det är det. är Jag tycker att amorteringskravet har gjort mycket bra. saker. Alltså, vi hade ju egentligen ingen amorteringskultur i Sverige. Och Nu är amortering dessutom en fördelaktig sparform. Alltså, det är ju upp mot 4 avkastning nu eftersom avkastningen är ju den bolåneränta man annars skulle ha betalat Till Ganska låg risk. Får man får säga. Alltså, det börjar ju liksom bli ett fördelaktigt sparande nu på ett sätt som det ju inte alls har varit, får man ju vara ärlig med att säga. Nej, nej. Eh, så att, så att amortering är bra, eh, verkligen. Men det som man diskuterar nu är... så, här, men är det så att, Dels är det så att vissa hushåll inte kan betala sin elräkning för att de måste amortera. Alltså, vissa hushåll mm. i väldigt pressade situationer kan ju få Problem helt enkelt. Och Sen är det samordningskravet. amorteringskravet. Alltså, är det lite styltigt? Kan det ju vara så att det finns vissa andra lån man skulle behöva betala av på? Före liksom bolånet, att det finns konsumtionslån och sådär. Ja, det finns en diskussion. Jag personligen tycker att amortering är bra. Jag tycker inte att man ska slopa amorteringskravet. Men det blir också, jag, vet att jag pratade med min kompis om det här. och Han tog upp som exempel, om jag samlar ihop 10 000 per månad och bara amorterar, mm. då är det 120 000 per år. Mm. Det kommer ju ta decennier. Ja, ja. decennier och den känslan, ja precis, och den känslan får ju många. Man tittar liksom, vad ger det för effekt? Men då får man tänka ändå på den här alltså motsvarande avkastningen. ändå. Alltså, och dessutom så minskar, det ju ändå liksom, det minskar din sårbarhet, trots allt, för prisnedgångar och ränteuppgångar. Men ja, det är klart att har man ett väldigt stort lån så kan det ju där kännas Lite i uppförsbacke. Ja, jag brukar ju ha som tumregel att får man en netto bättre avkastning på något mm. annat ställe mm. så kan man tänka att öronmärka de pengarna. Att ja, om tio år så går det in, de så in, kan in man i amortering. absolut amortering. Ja. Det finns ju olika strategier. Det är ju liksom ett sätt att göra det på. Eh, och Det kanske man hellre vill göra. då. I amorteringskravet så är det ju låst att amortera liksom, ja, en viss summa varje månad. Du kanske vill göra på det där sättet istället. Alltså det finns ju kanske alternativ. Men amortering är ju bra, tycker jag. Mm. Och, äh, det, du har nämnt det lite då och då, äh, att äh, äh, slår man amorteringskravet så kan det bli äh, inflation. och man det. det låter till punkt och till som att allt som hjälper svenska konsumenter mm. driver på inflationen. Ja, det, så, så låter det på regeringen, ja. Så ja. det enda sättet att rädda våran äh, vår höga inflation är att äh, äh, men, sacka ner vår ekonomi? Mm. Vad <laughs> men det Det är ju det det handlar om. Alltså, när man höjer räntan, vad är det man gör? Alltså, man, man stryper ju vår köpkraft. Det är ju det det handlar om. Och gör man då... Alltså, det här är ju resonemanget från regeringen men sen tycker jag ju då att sen man bör kunna vara lite mer konkret än att bara säga att allt spär på inflationen. Vi kan inte göra någonting. Då gör man det väldigt enkelt för sig. Men, men i teorin är det ju så att det som ger konsumenter mer i plånboken ja, det är klart att det står emot det som Riksbanken gör som är till för att strypa vår konsumtion. Det är ju det som det handlar om. Men jag tycker att man kanske gör det inom finanspolitiken lite lätt för sig att vara väldigt passiv och säga, men vi kan inte göra någonting. Det är klart att det finns saker man kan göra, men det kanske inte handlar om att ge konsumenter mer i plånboken. Det kanske handlar om att utöka arbetskraftsutbudet. Alltså det kan handla om liksom... Vad vet jag? Folk, det finns människor som har föreslagit att där kan man arbetsgivaravgifterna. Alltså, det finns saker som handlar om utbudsökningar istället för Sen vet jag att Det finns en annan fråga som vi på Norden drivit och många andra har drivit. Det här med pension, Att mm. ha rätten att flytta sin tjänstepension utan att behöva jaga sin gamla arbetsgivare. Mm går det? Mm, ja, precis. Ja, men det är bra. Vi går igenom lite status här för alla, alla våra hjärtefrågor. Det är bra. Nej, men så här är det. Vi har ju en, en lagstadgad flytträtt i Sverige så du har ju rätt att flytta din pension. Eh, sen kommer det här med massa män. Därför att du bland annat då måste jaga rätt på din för detta arbetsgivare för att den måste ha, ge sin underskrift. Alltså, du vet, när, jag, när jag förklarar för folk som ska flytta sin tjänstepension alltså de, de tror ju typ att jag driver med dem. Du måste få mm. din arbetsgivares mm. underskrift. Mm. Och de har liksom så här, jo men jag har ingen kontakt. Nej, det är liksom nej, sju, åtta år sedan. Ja men exakt. Och det här är ju, dels är det ju det. Att man känner sig lite obekvämt kan det ju kännas. Bara så här, ska jag kontakta någon? Det kanske inte blir något bra avslut på det förra stället. Det liksom känns inte, man känner sig kanske inte bekväm. man företag kanske inte ens finns kvar. Alltså det kan ha gått i konkurs. Eh, eller, Ja, vad som helst kan hända. Du kanske bara har en dålig relation. Liksom, som gör att det här känns jobbigt överlag. Men sen är det ju inte bara det. utan Du har ett krav på för detta arbetsgivares underskrift. Det kommer att sig av att Försäkringen i teorin ägs ju av arbetsgivaren när det handlar om en tjänstepension, rent juridiskt. Liksom. Det är därför som för detta arbetsgivaren måste godkänna. Men sen har vi också att det sen det är jobbigt i sig, kanske, att kontakta den här för detta arbetsgivaren. Men vi har också liksom flera stora pensionsbolag på marknaden som faktiskt nyttjar, utnyttjar det här kravet genom att ytterligare bara förhala och förkrångla <går> de här flyttarna. Det kan vara liksom att nej, man kräver inte bara för detta arbetsgivares underskrift. Det ska vara hela styrelsens underskrift liksom, på det företaget. Alltså, man nyttjar det här kravet för att göra det ännu krångligare. Alltså, in short, man hittar på lite, lite småfula medel för att hålla kvar folk? Ja, vi tycker ju att det, det är så att man, man eh, krånglar till det ytterligare. Man godkänner inte... Det, nej, det fick inte vara den personens underskrift. Det måste vara den personen, det måste vara hela styrelsen. Alltså att det, man man liksom använder det här för att göra det ännu krångligare. Och till slut, så den personen som vill flytta sin pension från det här bolaget, till slut kanske den personen bara jag orkar inte hålla på och så flyttar man inte och då har de ju vunnit för då ja då är de, blir pensionsspararen ja. kvar helt enkelt. Nej men så, att, så att det är krångligt att flytta sin pension och det är jobbigt som det är med den här för detta arbetslivets underskrift men det är liksom används för att göra det ännu krångligare. Men från politiskt håll? Jag har hört att i Danmark är det väldigt lätt att flytta sin pension för att där har regeringen centraliserat systemet så det ska bli lättare. Ja, det finns en typ av sån modell, men den finns framförallt i Norge faktiskt. Okay. Så det är i Norge som de har... Alltså, där finns förebilden till det som vi tycker ska finnas här i Sverige också. Och Det är ju en, en central digital pensionsportal. Vi har ju min pension som jag och andra tycker är jättebra, som man ofta rekommenderar. Gå in och titta där Hur det ser ut. Liksom. Eh, hur mycket du har tjänat in och pensionsprognos. Och en jättebra informationsportal. Tänk om man också skulle addera att man också kan administrera sin pensionsflytt genom den här portalen. Vad bra det vore. Då kan inte de här stora pensionsjättarna fortsätta att krångla i en evighet. De kan inte ducka den här digitala utvecklingen som de faktiskt gör. för det, det, går inte, alltså det finns krav på att det måste gå med snigelpost. och De godtar inte digitala signaturer. Alltså man gör ju allting för att det bara ska vara jobbigt. och krångligt. Men om man skulle ha liksom standardiserat digitaliserat, då kan de ju inte ducka. det här riktigt. Utan Då skulle ju faktiskt flytträtten ha en chans att fungera så som det är tänkt. för Den är ju lagstadgad. Man ska ju kunna flytta, men det fungerar ju liksom inte. Men då tror vi att det här är lösningen. Så att Det är ju en fråga som vi driver väldigt väldigt starkt. Och Hur realistiskt skulle du säga att det är att eh, det blir av? Alltså det finns i Norge, så varför ska inte svenska pensionssparare ha det här? Det finns inom kollektivavtalade tjänstepensioner. Nu pratar vi individuella tjänstepensioner som ligger utanför kollektivavtalen. Eh, många har ju en kollektivavtalad tjänstepension. Då kan man gå in på Collectum och Fora och allt vad de heter. Som har, är liksom, Precis sådana portaler där man kan administrera sin pensionsflytt. Så varför ska man inte ha det för de här andra pensionerna? Det är ju, liksom, det är ju, det är ju logiskt. Det borde vara så. Så att det, det känns som en logisk följd. Men sen är det ju så att det finns väldigt, väldigt starka intressen i pensionsbranschen. Att det inte ska vara lätt att flytta sin pension. Så det gäller ju för de som tycker det här. <går> att driva på frågan väldigt hårt. Men jag tror att eh, initiativet måste också komma från politiker. Alltså branschen själva kommer inte komma på det här, vakna upp det, en det och tycker kan, att det är bra. Kan det, vara så att, för det här borde också vara i folks intressen att kunna ha rätten att flytta sin pension. Det, mm. det, det, det skadar ju inte. Att kunna. Du kan ju väl att inte flytta av fri vilja. Ja, att kunna. Ja, precis. Men är det bara att folk inte bryr sig om pension tillräckligt ja, mycket? Ja, det hänger ju samman med att det finns liksom inte något folkligt engagemang. riktigt för att Det är svårt att uppbåda det för någonting som ligger så långt fram i tiden. generellt när det gäller pension. Men sen tror jag framförallt att ja, då blir det blir de här höga rösterna från liksom, stora, mäktiga pensionsbolag eh, som blir hörda. Och de säger att Nä, men det, det är bra som det är. Och liksom, hela tiden stretar emot. Varje form av utveckling. Här har vi en intressant grej. Som, för ett tag sen frågade jag mina följare på Twitter när de eh, tror de kommer gå i pension. Inte när de önskar, utan när de mm. tror. Mm. Klar majoritet trodde att de skulle gå i pension innan 65. Oj, mm. Och Det upplever jag också, att jag, när man pratar så här, nej men jag orkar inte orkar jobba tills jag är liksom 70 mm, och är 70. Mm. Samtidigt så bara ser man pensionsåldern mm. väntas höjas. Mm. Frankrike, där är det en mm. het potatis. Mm. Eh, hur, eh, hur går det här ihop? Ja, men det går ju inte riktigt ihop. Alltså man, nu tittar vi ju väldigt generellt. Det är klart att det kommer att gå ihop för vissa individer att sluta jobba tidigare, och, och för att man har sparat. eller vad man nu har gjort. Men generellt så är det ju så att man, alltså, det är väldigt svårt att se att om man pluggar tills man är ja, närmare 30 kommer ut på arbetsmarknaden vid 30 års ålder eller någonting, och jobbar tills man är 65. Alltså, då har du 35 år i arbetslivet och väldigt många år då du inte är i arbetslivet. Och Eftersom det fungerar så att vi som jobbar ska försörja de som inte jobbar, som är pensionärer exempelvis eh, så, så går inte den matematiken ihop. utan Vi behöver eh, jobba längre eftersom vi, är, vi lever längre. Så Vi är ju pensionärer under en längre tid. Och Då går inte matematiken ihop. Då behöver vi antingen komma ut tidigare på arbetsmarknaden eller stanna kvar. längre i arbetslivet. Men Jag vill fastna på det du sa i början. Du sa att För vissa individer mm. kommer det gå. Och jag antar att Man behöver inte vara multimiljardär för att kunna gå ut i pension tidigare. utan mm. Det finns ju en hel rörelse. Mm. tänker mm. på FIRE-rörelsen och sånt. Mm. Eh, konkret, är det realistiskt att om man, sett man är typ 40 nu, mm. att man man är 40 nu, kan staka upp en plan för att kunna gå i pension när man är typ 62? –Är Det doable? Ja men –Det är klart. det. Är. Alltså, allt beror ju på också så här, men, hur mycket sparar man eh, Vilket liv vill man leva när man är 62? Eh, vilken typ av boende har man? Alltså, det är klart att det är realistiskt tycker jag för enskilda individer. Eh, men det där beror ju på. Så här, hur mycket kan du lägga undan varje månad nu? Alltså det, det, är ju, det kräver ju kanske lite uppoffringar men med, med liksom en plan och med, eh, en, en tydlig bild av hur det här ska gå till. Det är klart att det inte är omöjligt, men, men alla kommer inte kunna göra det. Nej, men ett sätt är eh, att investera på börsen. Mm. Och börsen där har vi haft eh, oro för lågkonjunktur. Mm. Och sen kommer omvända vinstvarningar från ett Volvo eller en urstark rapport från Atlas Copco. Mm. Och så vidare. Hur går det här ihop? Vad är det som händer? <laughs> ja, precis. Nej, men det är nästan oförskämt bra rapporter med tanke på det som vi har sett. i ja, men så här, Inköpschefsindex som har kommit, i deppiga deppiga tongångar. Och sen så kommer de här kanonrapporterna och Volvos av vinstvarning som liksom höjde förväntningarna på ja, men hela rapportperioden och industrins rapporter. Och sen, som du säger, Atlas Copco kommer i den här superrapporten. Liksom. Eh, Nej, men det som man kan se som händer är att det är fortfarande bra fart. Vi har ju pratat mycket du och jag om räntekänslighet och konsumenter. Det är där vi ser... Liksom, alltså, eh, konsumentbolag, detaljhandelsbolag, bygg... Alltså allt som är liksom lite kopplat då till alltså räntor och konsumtion, det, har ju, det går ju inte bra. Men, men liksom industrin går ju bra. Och anledningen till det är ju det här. Vi ser att råvarukostnaderna har kommit ner, flaskhalsar har lättat. Eh, orderingångar som fortsätter att gå bra. Det finns liksom en viss eftersläpning eh, i orderingångarna också. så att Det fortsätter att vara liksom fulla orderböcker. Alltså, det går ju fortfarande bra. Eh, så att, nej, det, det är ju just en, en konsumentens lågkonjunktur <laughs> än så länge. Och Sen får vi se hur det här fortgår. Då. Men, men, eh, det fortsätter jobba. På Tiktok gjorde jag en video som gick kanonbra om den svagaste svenska kronan att det kan gynna vissa typer av bolag. och mm. så. Ehm, Tror du vi kommer få se att eh, man börjar eh, valutajustera för att få se vad var det egentligen de här rapporterna har levererat i mm. say, dollar eller så? Mm. Ja, men precis, för Du menar att den svaga kronan ja, men väl, all, det är typ ja. Allt bra ut, man exporterar ser bra ut. Jo, men det är klart. att Det är ju, <laughs> vore intressant att se liksom, hur, hur mycket den boostar. Dels på liksom, sista raden, alltså, när man, eh, men sen också liksom, konkurrenskraften som är svårare att mäta. Ah, nej, men det, det är ju spännande att tänka sig. Men det är inte bara den svaga heller utan det är nej. ju bra fart. så, alltså, det är ju så. Eh, och som sagt... Laskhalsen som släpper, Kina som har liksom återuppstått, tänkte jag säga. Öppnat Jaha. upp. <laughs> så att det, det är ju inte bara den svenska kronan. heller. Ja, i Kina öppnade ju upp för inte alls jättelänge sen. det tycker jag spännande, Bankerna var ju också super, eh, superrapporter. Men det var ju väntat också, att de skulle ha jättehöga räntenetton. Sen är ju frågan nu, då, om vi når räntetoppen nu samtidigt som vi går in i lågkonjunktur. Det var ju inte några höga kreditförluster i de här rapporterna. Men det är intressant att tänka sig. Liksom, är var bankerna som bäst i det här kvartalet och vad händer sen? Men det är ju eh, bara för att återgå till det du nämnt tidigare om Handelsbanken att folk mm. har varit oroliga för mm. att de har mycket bolån. Och så. Ja. Samtidigt har jag hört att det är typ styrkan för att bolån. Det är typ det säkerhet som finns. Mm. Eh, mm. Kan det vara så att, eh, att Handelsbanken eller andra inte kan få upp räntan i samma grad längre utan att man pressar konsumenterna för mycket. Att det finns något form av tak för dem, hur mycket de kan ta ut på konsumenter Ja, det gör det ju. Eh, eller så här, alltså man ska vara medveten om det. Att så här, bankerna har ju inte höjt räntan riktigt i samma takt som Riksbanken har höjt styrräntan. Det är lätt att tro det, men det är faktiskt inte så. Det är, inte heller, alltså det är där marginalerna faller på bolånen. Det syns i de här rapporterna. Där faller marginalerna. Så Det är på inlåningen det är därför där ja. att det blir så starkt. Så att... ja, jag tror bara att det blir intressant att följa det här därför att man har liksom haft den här liksom, ränteuppgången med sig och haft liksom medvind i det här. Och nu kan det faktiskt vända. Och med de orden så hoppas vi vi hoppas att det vänder uppåt snarare mm. för all svensk konsument. för det, det börjar bli tufft nu. Vi i Sparpodden är tillbaka. Men nästa vecka är det också Nonet Live, där vi båda ska vara med. Igen. Ja. Det får ni inte missa. Det är liksom tänker Sparpodden gånger tio, live. Så att In där klockan 11 den 10 maj. Då ses vi till nästa gång. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!